Vi står alltså nu här hos Fredrik Andersson som är inne i det sista svängen här med Kungskrabban och Helleflundren. Ja, och hans rätt är en mandelpocherad helleflundra med mandeltäcke, broccolikräm, smaksatt med pepparrot och wasabi. Jordärtskockas med bakad i brunt smör fylld med äpple och lagrad svesia. Krabbkroketter smaksatta med korianderfrö, stekt kungskrabba samt krabbsallad med äpple och broccoli serveras med persiljeolja och vasslekokt lök. Flower sprouts samt krämig sås på helleflundra och kungskrabba. Ja, den här såsen, det kan ju inte annat än bli godkänt som krämig sås, helleflundra, kungskrabba. Och sen ser vi något återkommande här, vasslekokt lök har vi sett. Det blir ju en kraftig... Det är han som jobbar med det. Ja, även mot rådjuret. Det blir ju en kraftig smak. Men även här har vi mandel. Det är också många som jobbar med mandel idag. Mm. Och så broccoli. Men här är ju kombinationen broccolikräm, gräddfil, pepparrot, wasabi och smör. Det är ju styrkan både från wasabin och pepparroten. Den är vi ju väldigt nyfikna på.